Hej och välkomna till Voxenåsen. Jag heter Anna Florén och är programchef här. Och Voxenåsen, det är Norges nationalgåva som tack för hjälpen under andra världskriget. Och den hjälpen som Sverige gav till Norge under kriget, den var omfattande. Det var allt från kläder till mat till hus, men också stöd till illegal verksamhet och ett stort flyktingmottagande. Ungefär 60 000 flyktingar tog sig över gränsen till Sverige under kriget. Cirka 1200 av dem var norska judar. Och det utgör faktiskt 60% av den norska judiska befolkningen. Och om just att flykt till Sverige har Simon Stranger skrivit på ett olika sätt i både lexikon om lys och mörker, som på svenska heter Minst deras namn, men också i den nya ljudbok, podcast, dokumentärserien Flykten. Och i hans böcker så märker man hur gränsen till Sverige var en nödutgång för de norska judarna, för motståndsmän och andra som jobbade mot ockupationen, men i krigets slutskede också de som hade jobbat för ockupationen och försökte ta sig bort. Och just flykten till Sverige i krigets slutskede, det har också varit den sammanhållande kraften i Jessica Babunde och Peter Bergtings bok Vi kommer snart hem igen. De har intervjuat 6 överlevande som på olika sätt tog sig till Sverige, en del med de vita bussarna. Och Jessica är också en författare som utsågs i Voxenåsens projekt Översättare som broar, som ett författarskap som verkligen förtjänar att översättas till norska. Det är helt enig. Så därför är jag väldigt glad att när jag pratade med Jessica inom ramen för det projektet och innan coronan om vem hon ville prata med i ett sensamtal här på Voxenåsen, så sa hon Simon Stranger. Det är jag väldigt glad för det här har jag sett fram emot. Så välkommen Simon. Tusen tack. Och välkommen Jessica från Stockholm. Tusen tack. Jag tänker att vi börjar där, Jessica. Varför ville du prata med Simon? Jo, därför helt enkelt för att jag hade läst, på svenska heter den ju Minst deras namn. Det är en väldigt fin titel på norska också. Det satte igång massa tankar hos mig om den norska tillvaron under kriget helt enkelt. Som svensk, och det här får stå för mig, jag vet inte om det är så för alla, för många svenskar. Men jag tänker att i och med att jag vistas i den här så att säga världen där man är ganska intresserad, eller jag är intresserad av andra världskriget och vad som hände och hur de drabbade runt om i Europa drabbades och tog sig vidare, och många gjorde det inte. Så tänker jag att i och med att jag känner till väldigt lite om det norska ödet, så tänker jag att det är väldigt lite känt i Sverige. Man pratar väldigt lite om det i Sverige, upplevde jag. Och när vi pratade om det, Anna, så höll du med mig om att det finns en kunskapslucka. Och hur som helst, det gick upp för mig i samband med att jag läste din bok. Att det här, det var så otroligt nära, det är ju samma sak med Danmark förstås. Men det tycker jag ändå är mer känt än hur det var i Norge och vad som hände, och Sveriges roll i att hjälpa och eventuellt ibland kanske inte hjälpa. Så det är alltid det, det satte igång massa tankar att jag började läsa din bok. Och så tyckte jag väldigt mycket om den, så jag blev nyfiken helt enkelt. Ja, så hyggligt. Varför tror du att det är så lite känt i Sverige då, de norska judarnas öde framför allt? Jag är helt enig i den analysen. Ja, jag vet inte om det finns ett mått, jag gissar, men jag vet också att det här är lite minerad mark. Jag läste efter den, när jag fick upp ögonen för det här, så läste jag också Marte Michelets, en av hennes böcker som har blivit översatt till svenska. Men jag tror i alla fall att det finns ett visst mått av skuld från svensk sida, trots att man då hjälpte till mycket. Lite senare så tror jag att när det kom till att hjälpa till i början i samband med ockupationen, så tror jag att man kanske eventuellt hade kunnat göra mer. Jag vet inte till mycket för att uttala mig om det, men jag kan tänka mig att det skulle kunna vara en orsak till att man inte pratar så mycket om det. Man vill gärna att det ska vara så att man gjorde vad man kunde och man hjälpte till mycket. Och kanske då så är det ju liksom en litet
prick i protokollet, liksom, att om det gick ju inte så bra för alla. Och det kanske man inte vill prata om. Ja. Helt enkelt. Det är en gissning, jag vet inte. Känner du igen det, Simon, när du har varit och pratat i Sverige? Att det här är en ny historia där? Eller om... Nej, det gör jag inte. Men jag inbillar mig att kanske det ligner i Sverige att krigen är något man inte snackat om i många tio år efterpå. Och det gäller många judiska familjer, men också många i alla familjer. Och delvis så tror jag det handlar om att försöka komma sig vidare, men delvis också om traumer som är för vonda till att snacka om. Så utgångspunkten för denna roman, minst deras namn, är ju att svigmor min, som är från en judisk familj, växte upp i huvudkvarteret till en av Norges mest kända nazister. Eller så hemlig agent för nazisterna. I ett hus där folk blev drept och torterat. Och jag var gift med kona mi i över 15 år för jag fick veta den historien. Och själv då så var det hennes nya äkteman som fortalte det. Så varför har hon inte fortalt det för? Varför har den historien ligget skjult så länge? När den är så pass otrolig som den är då. Att en norsk familj som så vitt överlever Holocaust tacket vare Sverige egentligen. Det ska vi säkert komma tillbaka till, men av min kones förfäder så blev de ju räddet över gränsen till Sverige allesammen. De som inte blev det blev drept. Så när jag mötte Rikke, som kona mi heter, första gången i en svømmehall på slutet av 90-talet. Jag skulle ha en livräddningskurs. Och det var mitt på vintern och jag var sån hade liksom komplexer för benen mina, tror jag. På den tiden jag gick aldrig med shorts. Men då måste jag gå med shorts för att vara med på detta livräddningskurset. Och så såg jag denna unge damen som jag falt för omedelbart. Och stod och pratade med en jag kände. Jag kan inte skönja vad vi pratat om, men jag försökte komma på vad det heter, det hodeplagget som judiska män har på hodet. Och så bara snudde hon sig mot mig och så sa en kalott eller kippa. Och det blev det första hon sa till mig, märkligt nog. Och så blev vi kärster och nu har vi varit samman i över 20 år. Och har två barn. Men några av de bakomliggande orsakerna till att det har varit möjligt är ju att de norska judarna blev räddet över gränsen till Sverige och fick vara där fram till 1945 då de kom tillbaka. Hvis ikke, så hade ju inte kona min blivit född och inte barna mina. Så tack för det. Tack. Jag är också tacksam. men det att där är ju därmed också en djupt personlig historia för dig. Och du skriver lexikon om Lise Mörker till Hirschkommissar som är släkting till din fru. Och ändå så är det ju väldigt tydligt förövaren som har huvudrollen i boken, läser jag det som. Var det någon reaktion på det eller var det en svår process att liksom skriva den så? Om Rinnan? Ja. Att han tar så stor plats i berättelsen. Ja, han tar mycket plats i denna berättelsen. Och grunden till det var att jag ville porträttera han som ett människa. Som man följer han från barndomen av. Norman född i Levanger, som är en liten norsk by i 1915. Liten av växt, beskeden och höflig och stillfärdig i följelärarinnen. Hur han blir denna stillfärdige unge gutten, en av Norges historiens värsta förbrytare. Och ansvarig för att cirka 1000 norrmän blev drept, flera hundra blev torterat och cirka 80 blev drept, varav tre av dem blev parterat i det huset som svigmor min växte upp i. Hur i all världen blev han den personen? Och det finns två svar på det, tänker jag. Och det ena är att det inemellan finns människor som är födda som monster som vi inte kan beskydda oss mot. Det tänker jag är fel. Så grunden till att jag ville skriva honom som ett människa som man får sympati med, förhoppningsvis. Ja, för det får man ju verkligen i början för barnet. Ikke sant? Henry Oliver. Så man följer han blir plaget och mobbet och ärtet på grund av höjden sin och så vidare. Att man får sympati med han och att man på sätt och vis blir sån ändlig när han får sig jobb på nazisterna, så blir man liksom glad på hans vegne. Och så snur ju det, men så grunden till det är att jag tänker att han
at han ikke hadde trengt å bli den torturisten og nazisten han ble. Og motsatt da, at disse tilbøyelighetene finnes i oss alle. Mm. At det ikke er noe, det er ingenting unikt med den generasjonen av tyskere. Dette her er elementer som finnes i oss alle. Og som Primo Levi, som vi snakket om så vidt før vi begynte opptaket, skriver så fint i en av sine bøker, det har skjedd. Derfor kan det skje igjen. Exakt. Ja. Och jag måste komma in där också därför att det där var en av de andra sakerna som verkligen fångade mig i din bok. Och som jag tycker att det är så viktigt att fundera över. Och jag märker det när jag är ute i skolan och pratar om min bok. Ja. Så får jag ju ofta frågan, alltså när man träffar barn så är det ju svårt att prata om ondska och hur den uppstår. Och just det här, finns det onda människor? Och jag delar ju den uppfattningen med dig Simon att det tror jag inte att det gör, men man kan drivas av man kan skapa, alltså, om miljön kan skapa det hos oss alla beroende på vad vi blir utsatta för och det där kan man ju dra hur långt som helst och då kan man ju hitta inom sig själv också kanske om man orkar jobba så att hitta var gränsen går hos en själv när man är beredd att göra konstiga saker och det har jag tänkt på mycket när det kommer till att förhålla sig till att det här faktiskt hände och precis som du säger med Primo Levi att det har hänt då kan det hända igen och hur man ska förhålla sig till det och försöka för att också när jag är ute och pratar om min bok så handlar det ju mycket om att jag diskuterar mycket om varför är det viktigt att minnas, varför är det viktigt att komma ihåg de här sakerna och för det pratar man ju ofta om men man glömmer ju ofta bort att prata om varför, alltså att det är viktigt, det är vi alla överens om. Men varför är det viktigt? Och det är ju i grund och botten för att det inte ska kunna hända igen. Men då måste vi ju prata om vilka verktyg vi kan och vad vi har att tillgå för att det inte ska bli såna här rinnans igen. Ja. För du intervjuar ju, är det 5 eller 6 personer i din bok? Ja. Och en av dem säger ju det som explicit, hvis jag husker riktigt, som orsak till att ville begynne att fortelle och berätta om det här. Att det begynner att komma tanker om at holocaust, eller påstander om at holocaust aldri fant sted. Mm. Precis. Mm. Og det er jo så. Det finns jo folk som påstår det. Og det er jo, men det er jo även svårt at forstå den ondskan som Rinnans gäng utsatte folk for i det her huset som din svärmor växte upp i. Mm. Det er jo obegripligt at forstå at man kan... Mm. Jo, vad er det som framkallar det? Og det er jo det som er så bra... Altså, intelligent grepp också i din bok för det är precis det vi behöver förstå även om det är svårt vad är det som kan framkalla den här ondskan? Ja, vi gör det och någon gång så tänker jag att det är viktigt inte bara som ett historiskt dokument men nettopp för att hindra att det ska ske igen för att igenkänna dessa strukturer i oss själva och i samhället och se vad är det som hva er det som kan skje i ytterste konsekvens når vi begynner å snakke om andre mennesker som folkegrupper, når vi begynner å lage et skille mellom oss og dem, og når vi begynner å prate om folk i hatefullt tonelag, så hatprat, sier vi på norsk. Jeg tenker at endestasjonen for hatprat er jo Auschwitz, ikke sant? At man begynner å ta fra folk sin menneskelighet. Og hvor er det vi er i ferd med å gjøre det i Nord-Europa i vår tid? Det er det verdt å følge med på. I Norge i hvert fall så tenker jeg det er særlig muslimer som blir omtalt som en gruppe. Selv om det er 1,3 milliarder mennesker liksom i Indonesia og Oslo og New York og hvor som helst. Og så er det romfolk. Og det er kanskje det tetteste jeg har kommet opp til det å finne noen av disse gammeldagse hatforestillingene om jøder har dukket opp igjen. Om romfolk i Norge som exakt gör fra sig i parker och spiser höner och nej spiser duer och ja var de nu precis och det är exakt samma erfarenheter i Sverige och just de här två grupperna som där man i synnerhet romerna skulle jag säga i Sverige där man ja, det är där har jag till och med närmat mig att börja tänka att ja det skulle nog kunna ske att man bestämde de ska bo där i ett speciellt
De får bo där, de får, vi vill inte ha dem någon annanstans. Det är inte jättelångt bort att man skulle kunna... Det luktar ju och det... Ja, man har pratat om det som en grupp som... Man, in, de har, delar inte samma människovärde som uppenbarligen som vi. Så är det. Det har man ju tagit bort från dem. Ikke sant? Så, jeg synes det var interessant å kjenne på noe sånn som den begynnende sånn type motstand hos meg selv også. Da. Exakt. Så hvis man bare skruer opp det, sånn som på 30-tallet i Tyskland. Mm. Så vi må holde øye med oss selv og med samfunnet, og vi må, sånn som du gjør så vakkert i din bok, gi nye generasjoner en mulighet til å høre disse historiene. Mm. Och det var hela orsaken till att du skrev just den här boken. Är det drivet att ändå förändra världen eller att upplysa? Eller varför blev det just den? Jag tror att det är nog helt enkelt så, även om det låter väldigt stort. Så det är nog ett hopp om att... Alltså det är nog lika delar. Det grundar sig lika mycket i det här med övertygelsen om att har det hänt så kan det hända igen. Som att vi är inte onda människor när vi föds. Utan vi behöver lära oss hur vi ska bete oss mot varandra. Och där har jag tänkt på mycket. Jag gissar att det är samma sak i Norge. Men i Sverige så är vi ju ganska bortskämda med den demokratiska tillvaron. Kanske inte vi är mer bortskämda än vad ni är, för vi har inte varit ockuperade. Och då har man liksom glömt bort, tror jag, att man... Vi behöver lära oss vad demokrati är. Vi behöver lära oss att vara demokratiska varelser. Det är ingenting som man bara är. Utan det måste alla människor få lära sig. Jag menar, skulle man gå på sina drifter så är det klart att det är ju jättejobbigt när folk alltid ska tycka annorlunda. Eller tycka, vi ska tillåta att den ska tycka si och den ska tycka så. Det är väl mycket enklare om alla bara tycker som jag. Mm. Men hela den processen att acceptera det är något vi måste lära oss. Vi måste prata om det. Och jag tror att... Det är det som är grunden till att jag skrev den här boken. Mm. Jag vet att vi fick ju en väldigt sån påminnelse om det här 6 januari i år, om stormingen av kongressen i USA, att ett så gammalt demokrati kan stå och vippa då. Precis. Ja, och är väldigt skört och att det egentligen inte heller har med ideologi att göra kanske, för i ditt porträtt av Rinnan så är den nazistiska ideologin helt frånvarande egentligen. Det handlar om någon slags bekräftelse och de, som vi säger, de personliga drifterna i hur man ändå halkar i någonting som bara blir den yttersta ondskan. Och det, du har ju också valt att skriva om kanske det ultimata exemplet på ondska för just barn. Mm. Och det måste ju vara en ganska svår balansgång. När din bok kom så blev ni nominerade till Barnradions bokpris med en barnjury som var väldigt fin. Och en spontan kommentar från ett av barnen, det var att man måste dela upp det hemska. Mm. Och jag har hört dig resonera lite liknande, att man har ett ansvar när man skriver för barn. Mm. Hur balanserar du, liksom, hur porträtterar man det som är helt avskyvärt? Utan att skrämma bort och hur... Alltså det finns ju en balans i det där med att dels så tror jag att barn märker om man tar bort om det är något man inte säger som ändå finns där. Så det är lika bra att prata om det, men man får hitta sätt att prata om det på. Och sätt som de kan förstå. Och sen så tror jag att man ska vänta tills de själva frågar. Och att liksom fånga upp där de är. Sen är man 12-13 år och då kan man ju börja liksom bli. Men när man är liten och börjar fråga om de här sakerna. För det var så jag upplevde också att det var. Att det fanns inte riktigt någon bok. Man började prata om det i skolan tidigare och tidigare. Och det kan ju också ha att göra med att det inte är läroplanen utan det är omvärlden. Som har du hört att det fanns ett gubbe som heter Hitler som använde liksom allt som dödade någon. Och så började de prata om det. Och så kommer de hem och så frågar de och så... Vet de inte, då är det lättare att ha en bok att utgå ifrån och sen får man följa upp dem där de är. Men det är klart att det går ju inte heller att säga de värsta sakerna rakt ut så, utan en balans tror jag. Att det... Jag hade ju en liten testpilot hemma. Jag hade min, då var han 9, min son.
Och jag testade lite på honom genom att läsa upp en del texter, och så kände jag själv instinktivt när jag, nej det här kan jag inte ta med. Och sen fick han läsa igen när det var klart och titta på bilderna, och så liksom kunde jag märka var någonstans som det blev obegripligt. För jag tror att det är det som, obegripligt är det ju per se, det är klart att det är obegripligt, men där det inte landade någonstans. För jag tror att både jag och Peter var väldigt noga med att varje berättelsebåge fick åtminstone ett slut. Det blev så här. Sen blev det kanske dåligt eller det blev bra, men det gick att förstå inom ramen för berättelsen vad det var som hände. Och alla ändar ju i trygghet i Sverige i din bok, så det är liksom rammen. Man känner att alla. Mm. Och det var ju också liksom meningen att de har ju förlorat familjemedlemmar allihopa, men de överlevde ju. Simon, du har ju också pratat om att man har ett ansvar när man skriver för barn. Och samtidigt skriver du in dina egna barn i berättelsen. Det måste ju också vara svårt. Hur har du tänkt där, och hur väljer man vad man berättar? Ja, det har varit ganska vanskligt. Också fordi fascismen finns ju fortsatt, ikke sant? Og nynazismen finnes. Så jeg har jo lurt på noen ganger om det å skrive inn barna mine, eller å skrive denne boka i det hele tatt, kan utsette familien min for fare, ikke sant? Selv i vår tid, i 2021. Nå har det gått fint, men det er en scene som jeg har med i boka, hvor Rikke, kona mi, er på en bar på 90-tallet, og treffer en ung, sånn kjekk mann, som hun tror er antirasist. Og så står de liksom og prater og flørter litt. Og det blir en sånn stemning av kanskje det er vi to som skal gå hjem sammen. Før hun skjønner at han ikke er antirasist, men nazist. Og det viser seg, når han da spør, ok, hva heter du til? Og hun sier at hun er jødisk. Så da kan ikke det her bli noe av. Hva heter du til etternavn? Kommissar, da står du på lista vår. Hvilken liste? Da står du på dødslista vår. Og så går denne samtalen fra å være en sånn flørt på en bar til å bli full av skrekk og sinne. Så det er jo liksom noe som jeg har med meg. Men vi er jo ikke troende og ikke en del av sånn jødiske samfunnet. Men barna mine er jo med i romanen også. Og den scenen som er i åpningen, hvor Lukas, sønnen min, børster av rusk fra en sånn, noe vi kaller en snublestein på norsk. Jeg vet ikke hva det heter på sånt. Jo, de har precis forra året kommet det første svenske. Ja, vi har precis fått sånne her også. Ja, som er sånne små minneplaketter som settes i fortauet utenfor bygårdene hvor jødiske familier som ble drept bodde. Og Hirsch kommissar, som er tippoldefaren til barna mine, var et av de. Så han førstet vekk rusk fra den minnesteinen og spurte hvorfor han ble drept. Jeg sa fordi han var jødisk. Og hvor enden på den samtalen er vi også jødiske pappa? Og under det spørsmålet så ligger jo hele denne frykten da. Men det har vært en veldig spesiell roman å skrive. En veldig nær roman å skrive, og en grufull roman å skrive, men også et veldig vakkert minneprosjekt faktisk, hvor de som har blitt utryddet, noe av forsøket mitt med denne romanen er å skrive den som en snublestein, så få noen av de menneskene som ble drept og forsøke å skrive dem fram igjen. Precis, og jeg tykte just derfor at titeln på svenska minst deres navn, jeg vet at det tog en rad om at det er inte var så bra, men jag tycker att, för det finns ju i judendomen, så finns det ju en tradition, eller i alla fall en, ja, man kan säga att det är en tradition, att så länge man pratar om människor och så lever de. Alltså det är sättet som man lever vidare. Vi tror inte på ett liv efter detta, men vi tror på att man lever vidare genom att man finns i folks minnen. Och det är det som det är så... en väldigt vacker tanke, ja, väldigt. Att vi dör två gånger. Ja, exakt. Att den sista gången är när namnet ditt läses eller tänkes eller sies för sista gången, som kan vara hundrevis av år efter att vi dör. Jag tycker den tanken tycker jag väldigt mycket om, och jag tänkte väldigt mycket på det i den här boken, att det är precis det
som det blir. Alltså det blir ju någonting som gör att de lever kvar, och det är ju det enda vi kan göra i eftervärlden. Vi kan prata om det, och vi kan prata om dem. Men jag tänker att det måste bli fint i familjen Kommissar också. Ja, det har ført til så utrolig mange fine samtaler. Så denne romanen har blitt et vindu inn til barndommen også for svigermoren min, og for hennes søsteren hennes. Mm. Og for noen år siden, i research-tiden, så dro vi til Stockholm, hvor en av de som, en i kommissarfamilien som ble igjen i Sverige, da de flyktet første gang, som het Lillemor. Mm. Hun var 99,5 år gammel da vi møtte henne. Det var fantastisk. Ja. Det var et fantastisk møte. Vi satt og drakk kaffe, og hun fortalte om okkupasjonen av Trondheim, at hun danset ballett på Trøndelag Teater. Så satt hun der 99 år gammel og drakk kaffe, og skulle vise liksom hvordan hun gjorde disse dansebevegelsene. Men gammel nok til at hun surret, så hun gjentok de samme tingene flere ganger. Så første gang så var den helt sånn perfekt, den bevegelsen. Og andre gang så plutselig så gjenfortalte hun at hun danset ballett som barn, så veltet hun en kaffekopp, og så plutselig var vi ute av, var hun tilbake igjen som en 99 år gammel dame, men i noen sekunder så var det sånn der. Det er fantastisk. Veldig, veldig fint. Du har jo fortsatt skrive om denne her historien også, om just flykten til Sverige nu i den nye, ja. Som är en helt fantastisk ljudbok, dokumentär, dramatisering, podcast. Tack. Hur kom det projektet då? Det är för mig ganska nytt format. Det är väldigt spännande att man... Ja, det är en podcast och en sån radiodokumentär som jag blev bett om oss att skriva. Och som författare så är man ju väldigt lydig, så då gör man det. Så den tar utgångspunkt i en judisk familj som inte är min egen, men från Oslo. Hvor datter og mor blir reddet over grensen til Sverige, mens far og bror blir sendt med to av skipene, eller et av skipene fra Oslo til Europa og drept i konsentrasjonsleire. Så utgangspunktet for det er en norsk liten gruppe som het Carl Fredriksens Transport, som reddet, som var fire nordmenn, just det. Tre menn og en dame, som reddet cirka 850 nordmenn over grensen i løpet av 6 uker. Og omtrent halvparten var jøder. Og mens jeg skrev denne boka, så trodde jeg at mormoren til kona mi var en av dem. Fordi hun ble reddet i begynnelsen av desember 1942, og lå i dekning før det. Mens i Norge så ble de aller fleste ble arrestert høsten 42. Ikke sant? Først alle gutter og menn i oktober, og så alle, kvinner og barn, eldre, alle, 26. november 1942, og ble sendt med et skip som heter Donau. Og alle som var enten kvinner eller eldre, eller barn, ble drept. Men til spørsmålet ditt, så skrev jeg da en podcast som både bruker intervjuer med motstandsfolk, intervjuer med denne familien, historiske opptak, men hvor jeg også har skrevet inn stemmer for å forsøke å dramatisere det på nytt. Og så er det lyd og musikk og som et slags radioteater innimellom. Det var veldig spennende format å jobbe med. Verkligen. Ja. Det låter også svært. Det er veldig hjerteskjærende. Ja, men, det kommer veldig nært når det er så dramatiseret. Mm. Og kanskje det også er framtidens bok, men när vi läser mindre. Jessica, du har jobbat länge i bokbranschen på andra sidan också. Finns det några liknande projekt? Då är det här framtiden att man börjar utmana formatet kanske på den vanliga boken? Jag tror det, verkligen. Jag tänker att det enda man som jag upplever att man pratar om i bokbranschen just nu är ju vad kan vi göra av ljudet och hur kan vi utveckla det? Och precis det där, det är så intressant ur så många perspektiv. Det du berättar, det är ju också precis det som egentligen ledde oss två tillsammans, Anna, var ju, och jag har ju fortfarande den, jag har en tanke om att jag ska skriva om några som kom till Sverige, alltså från ur det svenska perspektivet, men en judisk familj som kom till Sverige under kriget, så att det där låter som någonting som jag gärna vill lyssna på, men finns det, det är på norska förstår jag, ja, det är på norska. Men ligger den på
Ja, det kan vi ta. Den ligger på en tjeneste som heter Fabel. Ja. Så det kan vi snakke om etterpå. Ja. Men det var sånn, utgangspunktet et gartneri I Oslo. En gartner. Mm. Så jeg snakket med sønnen hans, så fortalte han at faren hans, som da ble skutt på grunn av dette arbeidet, hadde stått oss, at han dyrket noen blomster som het fuchsia og geranium. Mm. Som var liksom vakre gamle blomsternavn, hvor fuchsia betyr tåre. Så fikk jeg han som lagde musikken til det her til å lage et korverk med disse blomsternavnene, så at man får det, man får den samtalen I episode 1, og så begynner episode 2 med et korverk, bare med fuchsia og geranium. Så det liksom sånne ting man kan gjøre som helt annerledes enn I en bok, da. Mm. Nok reklame. Det var fint å jobbe med. Ja, det blir veldig spennende, og det spennende. Det någonstans. Ja, men hela den här kopplingen Sverige-Norge, Sveriges roll och det var en aktör och den deporteringen av de norska judarna den 26 november 42 var den mest omskrivna nyhetssaken I Sverige 42. Mm. Mm. Och det är också väldigt tydligt att det är det som leder sen till att man ju räddar de danska judarna ett år senare. Så att den här historien förtjänar så väldigt att lyftas fram både I en svensk och norsk. Men det är ju så otroligt och på en måte ufattelig att Sverige blev latt vara I fred, syns jag. Mm. Att alla judarna som klarte att flykta dit att de fick lov att stanna där. Mm. Mm. Men det svängde ju också under kriget, men I början så stoppades judar. Det var inte ett asylskäl att man var judisk I ett nazi-okkuperat land. Nej. Fram till hösten, tidig höst 42. Det är sorgligt. Alltså det är ju otroligt fint att så många räddades så att man kunde komma till Sverige och då blev räddad. Samtidigt så är det så sorgligt att det dröjde så länge innan Sverige vaknade till. Mm. Precis, men Sverige vaknade ganska ordentligt. Det var till och med så att den norska regeringen skickade en hemställan till tyskarna och sa att vi kan ta emot alla norska judar som är gömda. Mm. Skicka dem till oss och tyskarna sa nej. Så det händer någonting här ändå med någon form av broderskärlek eller närhet eller någonting sånt. Som jag tänker visar att vi ska fortsätta prata med varandra. Men att vi nog det. Måste avrunda idag för det, tiden bara sprang iväg. Och nu sitter vi I ett rum som är en gave från Norge till Sverige. Precis. Som tack för den här hjälpen. Mm. Och jag är helt säker på att ni kommer fortsätta skriva om det här. Vi kommer fortsätta jobba med det. Tillsammans med Forum för levande historia så jobbar vi också någonstans med studieresor från Sverige till Norge för att lära sig mer ifrån de minnesplatserna som finns här om Carl Fredriksens transport och om alla de här historierna. För det blir närmare när Sverige är en aktör. Mm. Så fort det är möjligt så är alla svenska skolklasser välkomna. Också. Det är ett fantastiskt initiativ. Jag hoppas att det når ut till alla svenska skolor. Vi hoppas det också. Vi fortsätter nu. Jag kommer att ha ett samtal här senare I vår också med Mats Tagnestuen från Jödiks museum och ett gäng svenska lärare om precis hur vi undervisar om den förintelsen och de norska judarnas öde I Sverige. Spännande. Så häng med oss på Facebook och hemsida för att lära mig mer om det. Tack snälla Simon Eska. För att du kom med. Tack snälla, tack för initiativet. Tack.